så krama om varandra, knuffa lite grann och även. Jag har byggt en egen apparat för att slippa dumheter, snack och prat. Men kan du trolla bort en moderat? Står vi och det kan bli en välfärdsstat. Jag fick en egen apparat för att slippa dumheter, snack och prat. Men det kan väl vara något till moderat om vi åker till en vattenstat. Jag fick en egen apparat för att slippa dumheter, snack och prat. Men det kan väl vara något till moderat om vi åker till en Go away.